Det känns jättebra, det är full fart på träningen och man blir fruktansvärt trött efter. Aha. Så ni sprungit ett par timmar totalt? Ja, vi kör 2 timmars pass och det är mycket. Just idag har det varit spel i 2 timmar så man är jättemör i kroppen då liksom. Men det är jätteroligt. Mm-hmm. Och ni har tränar varje dag just nu eller? Ja, i stort sett. Vi har varit ledig en dag i veckan ungefär och vi har kört mycket hopp och lite ryssinspirerat sådär. Det har varit jätterolig träning. Mm. Är det stor skillnad mellan ryskt sätt av träning och svensk? Eller? Ja, jag tycker det är rätt stor skillnad. Mängdmässigt är det ju mera att man jobbar mycket mer med kroppen, liksom den ryska delen. Svenska delen lite mer vikter och... Mm. Man kör lite tyngre vikter och sånt där. Men här har det varit lätta vikter och jobba med kroppen. Mm. Ja, vad har du för förhoppningar framför säsongen? Stora förhoppningar. Mm. Vi har ett jättebra lag och vi är starka. Och... det är lite svårt att säga just nu också. Vi har inte spelat någon match ännu. Men på lördag så får vi spela vår första. Så det blir lite test att se vart vi står. Ja, just det. Kan du säga något åt supporterna? Vad ni spelar och så vidare? Ja, vi spelar i ABB Arena i Västerås. Vilken tid är det? Var det inte 14? 14.00 är det, ja. Precis, i Västerås mot Tillberga. Så vi bara kommer och stötta oss. Ja, tack så jättemycket. Ja. Tack, lycka till. Tack. Jaha, det är passen precis slutat. Hur känns det? Ja, det känns bra. Vi förbereder oss till vår första träningsmatch mot Tillberga nu på lördag. Så vi tränar bra i 2,5 veckor och en bra stämning i laget. Och alla vill åka och spela match, så det är mycket positivt. Så. Det är bra känsla, det är bra fart och det är klart vi kör 2 timmar is. Det kräver ju en del också. Så det... Känslan är bra. Grabbarna har haft en tuff period nu i 3 veckors cirkel som vi kallar det. Och det är ju slutet på den. Så det ska bli skönt att få avsluta den nu på lördag med en match mot Tillberga. Mm. Är grabbarna laddade? Full laddade? Ja, grabbarna är sugna på att komma ut på stor is och spela match. Så det ska bli jättekul. Mm. Bra, då önskar lycka till och lycka till i matchen. Tack.